Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. När HV71 möter Rögle på lördagen så gör Mattias Stedenby comeback efter nästan 2 månader på skadelistan. Mattias, ja, nu är du tillbaka i laget igen. Hur är känslan? Känslan är bra. Jag har fått träna på bra den här veckan för fullt på is. Så jag känner mig redo för att göra comeback. Hur mår foten? Den mår bra. Den har läkt upp fint. Så det är bara att köra. Mm. Du har tränat på rätt hårt senaste tiden. Berätta. Ja, men jag har fått köra nu. Grabbarna har varit på lite turné ju, så fått köra de dagarna de inte varit här, så har jag kört med juniorlaget en hel del. Och, så det har varit bra fart, bra träning. Hur liksom, känner du det rent förutom foten då? Hur känner man sig rent fysiskt när man varit borta så här länge? Ja, det är svårt att svara på. Det får vi se på lördag, men det känns bra i kroppen i alla fall. Jag har tränat på bra under hela skadeperioden med Simon då, så vi har... jag har försökt kriga på bra. Mm. Den senaste tiden prestationer för HV71 och den fina segern upp i Leksand igår. Din reflektion, Mattias, på det där? Ja, men riktigt bra match mot Leksand här. Grabbarna gör en jättebra bortamatch och håller ihop det tight. Det är svårt för dem att skapa någonting. Ja, det var lite i slutet där, det blev lite nervöst, men annars kändes det som att det var HV71 som kontrollerade matchen. Ja, vad har du liksom för känsla kring lagets prestationer efter uppehållet? Väldigt bra. Speciellt på bortaplan där uppe i Skellefteå förlorade vi visserligen, men jag tycker vi gör en kanonmatch även då. Vad var det mer vi spelade mot ännu då? Brynäs. Brynäs, ja. Mm. Brynäs. Jättebra bortamatch också, så det är bara att bygga vidare på det och försöka ta med det spelet hem nu. Ja, vad krävs för att kunna liksom spela med samma spel på hemmaplan? Ja, men jag tror att vi kan hålla ihop det mer i början och inte ge dem 1-2 mål. Det dödar lite energin som vi vill ha i första perioden när vi kommer ut i Kinnarps arena. Då vill man ju få med sig hemmafördelen och trycket som blir inne då. Imorgon mot Rögle då, vad förväntar du dig för typ av match imorgon? Ja, men jag förväntar mig hård arbetsinsats. Det är ett bra lag, duktiga spelare. Så, vi måste vara 100% prestation. Och för egen del, vad vill du komma in med till laget? Fart hoppas jag. Bryta mönster. Göra det jag är bra på. Du fick ju en tråkig start med en långtidsskada liksom tidigt i din comeback. Känner du liksom att det är skönt att liksom få komma igång lite extra mycket? Ja, men det är klart. Det var en tuff start. Första matcherna gick inte bra för mig eller för laget personligen. Så kände jag under hela skadeperioden nu att man vill ha lite revansch på starten personligen. Kvart över tre imorgon, vad kommer du ha för känslor när pucken släpps? Kanske lite så små fjärilar i magen hoppas jag. Då vet man att man är redo. Stort lycka till. Tack.